Hej älskling, ska vi börja bygga bokhyllan? Ja, det låter bra. Har du manualen här? Ja, den ligger på bordet. Vi börjar med botten. Okej, jag kan hålla brädan medan du skruvar. Bra idé. Skruvarna är i lådan bredvid. Jag tar fram skruvmejseln också. Vi behöver också en hammare för att slå i pluggar. Jag hämtar den från verktygslådan. Tack! Vill du läsa steg 1 medan jag jobbar? Ja, så gör vi rätt från början. Manualen är på svenska, det är lätt att förstå. Perfekt, det underlättar mycket. Ser du hur hålen ska passa ihop? Ja, brädorna ska fästas med pluggar där. Jag sätter i pluggarna nu. Jag hjälper till att trycka dem på plats. Bra teamwork. Nu skruvar vi fast botten. Ska jag hålla skruvmejseln? Ja, tack. Jag håller brädan stadigt. Det här går snabbare än jag trodde. Ja, men vi måste vara noggranna. Vilken färg ska vi ha på hyllan sen? Jag tänkte vit, det passar till vardagsrummet. Bra val, det gör rummet ljusare. Nu ska vi sätta på sidorna. Jag passar upp medan du skruvar. Se till att sidorna är raka. Jag använder vattenpasset för att kontrollera. Perfekt. Allt ser rakt ut. Nästa steg är att sätta hyllplanen. Vill du hålla hyllplanet så jag kan fästa det? Självklart, jag håller det stadigt. Hur många hyllplan ska vi ha? 4, det räcker för våra böcker. Bra, då går vi vidare med dem. Ska vi ta en paus efter detta? Ja, jag är lite hungrig. Jag kan göra kaffe till oss. Tack, det uppskattar jag. Under tiden kan du ta fram de sista delarna. Jag kollar så allt finns med. Ser du skruvarna som är kortare? Ja, de är till bakstycket. Vi måste vara försiktiga med det. Jag sätter fast bakstycket nu. Jag håller det på plats. Det är lite klurigt, men det går. Bra jobbat. Det ser stadigt ut. Vill du hjälpa till att sätta fast dörrarna? Ja, jag kan hålla gångjärnen. Jag skruvar fast dem. Så, nu är nästan allt klart. Vad tycker du om resultatet? Jag älskar det. Passar perfekt i hörnet. Jag också. Det känns som hemma nu. Tack för hjälpen. Det var roligt att göra tillsammans. Ja, vi är ett bra team. Vill du lägga böckerna i hyllan nu? Ja, det gör jag gärna. Jag kan hjälpa till att bära dem. Bra, då börjar vi med de tunga. Vi måste vara försiktiga så inget går sönder. Absolut, jag tar de stora böckerna. Jag tar de små och lätta. Vilken bok vill du ha först? Min favorit, den med svenska sagor. Perfekt, den ska stå i mitten. Det ser snyggt ut. Ja, nu är hyllan både fin och funktionell. Vill du ta lite bilder på vårt arbete? Ja, det är en bra idé. Vi kan visa för våra vänner i Uppsala. De blir säkert imponerade. Det här var en bra dag. Ja, och nu är vårt nya hem mer komplett.